Tanaea, Tanchandria, Pontoria, Ponchokoya. Ponnotoria, Tanatea, Pontidaya, Tanushua. Atanea, Ponnaidana, Tana. Unuturia, Tanakae, Minutun Shumoyata, Yetanita. Unuhoinitia, Tashina, Tanukoya, Pantea, Charia. Anata, Rime, Matoea, Ponnotunoto. Hej allihopa, vi är här hos Laxton idag. Tack så mycket för att vi fick komma. Tack för att du ville komma hit. Jag har bara en sak jag vill säga innan vi börjar. Att jag är väldigt taggad på att vara här och jag är tacksam för de videorna ni har lagt ut som har inspirerat mig till att kämpa hårdare med mitt jobb själv också. Tack för att du följer oss och tittar på alla våra videos. Det finns ju mycket på YouTube. Ja, väldigt mycket. Bland annat när ni samarbetar med Jockiboi och Jonna. Precis, vi har gjort många samarbeten med dem och mycket spökjakt också. Ja, då tar vi och börjar. Varför började ni med spökjakt? Det är en ganska lång historia egentligen, men jag ska försöka ta den ganska kort. Intresse för det paranormala har vi haft i jättemånga år, men det började faktiskt redan 1988. Då bor vi uppe i Kiruna, jag och min bror, och julaftonsnatten 1988 så är alla hemma hos oss först och firar jul. Sen åker då våra kusiner Peter och Johanna tillsammans med våra morbror till deras hus på Ringvägen i Kiruna. Och den natten så startade en brand i huset. Och hela familjen hann ut förutom Peter och Johanna som blev bara 11 och 5 år gamla. Så de brann inne den natten. Och det är efter det så började det hända massa saker i vår lägenhet i Kiruna. Med saker som flyttade på sig. Vi hörde hur någon kastade leksaker. Vi såg till och med leksaker som flyttade på sig. Så där startade intresset för spökjakter. Intressant. Väldigt intressant. Har ni någonsin sett något som gjort er rädda? Ja, men det har vi. Alltså, nu har vi jobbat med det här så pass länge. Vi startade i Laxton 2014 och har ju, det är 10 år nu faktiskt som vi har haft Laxton. Och varit på massa ställen runt om hela världen. Men det som gjorde mig mest rädd, det var ju faktiskt när jag var i Poltergeisthuset i Polen. Då jag ser en sten falla ner framför mina ögon i en källare i Polen. När man ser ett föremål som flyttar på sig. Eller när jag blev riven i nacken i Riddersviks herrgård i Hässelby i Stockholm. Det var obehagligt. Intressant. Men ändå som du säger lite obehagligt. Det är ju det, men spännande. Ja. Vad är det läskigaste ni varit med om? Läskigaste vi har varit med om, det får jag väl ändå säga har hänt uppe i Borgvattnets prästgård. Som sägs vara ett av Sveriges mest hemsökta hus. Vi äger faktiskt den prästgården sedan 2018. Jag visste att ni ägde någon ställe, men jag kommer aldrig få vad det var. Den är det, uppe i Jämtland, Östersund, och så ungefär 1,5 timme rakt ut i skogen. Där finns en gammal prästgård som gjorde att alltså, prästerna som bodde där innan, de fick fly från det här huset för ingen ville bo där. Så man fick bygga en ny prästgård där i byn. Svenska kyrkan då, för att prästerna skulle överhuvudtaget vara kvar där. Men vi äger originalbyggnaden där allting hände. Och där har vi varit med om riktigt läskiga saker. Bland annat när man står på bottenvåningen så kan du höra hur någon går över på andra våningen. Det är obehagligt när man vet att jag är helt själv här, men jag hör steg uppe på andra våningen. Har ni någonsin misslyckats med ett spöke? Inte, alltså det är svårt. Det vi gör, vi åker till ett ställe och försöker dokumentera det folk säger händer. Och ibland så är det så att vi tror att vi har inte fångat någonting. Det hände ingenting på inspelning. Men när vi kollar igenom övervakningskamerorna och när vi kommer hem och gör analysen på allt material, då har vi hittat jättespännande saker. Så det är nästan som ibland att man tror att man har misslyckats, men ändå har man lyckats när man kommer hem. Och det här är precis som att fiska. Ibland händer ingenting och ibland händer allt. Det är någonting man faktiskt kan förstå sig på när det är speciella saker som händer. Ja. Har ni någonsin märkt något ovanligt i ert museum? Oj, jättemycket saker. Alltså allt ifrån, alltså varje gång vi är öppet här. Så av de besökare som kommer hit så är det väldigt många som kommer ut till butiken. Som har varit inne på museet. Antingen gråter.
eller är livrädda att någonting har hänt. Vissa måste gå ut och ta luft för att komma in igen, för de säger att de inte kan andas, få tungt att andas. Vid vissa föremål. Vissa kommer ut och har sett nära och kära anhöriga i något som vi kallar för Black Mirror. Vi ska titta på dem sen. När man står och tittar in i den här mörka spegeln så säger de att det dyker upp personer bakom dem. Så att ja, allt kan hända inne. Det där med Black Mirror låter som någonting min moster beskrev när jag pratade med henne senaste gången om det här stället. Okej, okay. Ja, för den är, det är väldigt populärt. De här, vi har 4 sådana speglar som finns här inne. Så att de ska vi testa. Intressant. Vad är det första ni fick in till ert museum? Vi har ju, som sagt, museet har ju funnits nu i 3 år. Men redan när vi startade LaxTon så åkte vi ut på föreläsningar runt om i landet. Och då satt det personer i publiken med föremål. Bland annat ute i korridoren här så har vi massa speglar. Och många satt efteråt och sa så här att jag har ett föremål i bilen. Eller till och med om det var en mindre spegel. Att jag har en sak som inte jag vill ha längre. Jag har fått den i arv. Eller man har köpt den på loppis. Och när jag satt upp den hemma så började det hända jätteobehagliga saker. Att kan ni ta hand om den här spegeln? Och då hade vi ingen tanke på museum. Mm. För museet fanns ju inte. Så vi tog emot alla de här föremålen och satte ett förråd här i Borås. Och sen då för 3 år sedan så sa vi det att nej, men ska vi inte skaffa en lokal för våra kontorsverksamheter då? Och ta en lite större lokal så hänger vi upp alla de här grejerna som vi har fått. Intressant. Mm. Jag har hört talas om att ni har en tarotkortlek här som sades vara besatt. Precis, det finns tarotkortlek här som är väldigt obehagligt, som de har känt mycket kring den här tarotkortleken. Vi ska titta på den när vi går ut sen, får se om du känner någonting. Mm, intressant. Vad tycker ni är mest läskigt och värdefullt eller ovanligt på ert museum? Svårt att värdera sakerna så, för att allting har ju sitt värde självklart. Men det jag tycker sticker ut, det är väl en docka här inne som vi kallar för dockan utan namn. Som kom in hit, där ägaren talade om att den här dockan kom gåendes mot henne när hon var liten. Så hon blev livrädd och satte ner den i kartong och ner i källaren. Mm-hmm. Och hennes son plockade upp den här och märker då hur den här dockan rör på ansiktet och flyttade huvudet. Och det har hänt 2 gånger här på museet, där besökare kom ut i butiken och säger att du, den här dockan, alltså, har den någon motorik att den kan röra på sig, för den här vände hela ansiktet mot dem. Så att det tycker jag är ett föremål som sticker ut. Men också ett kranie, ett huvud, ett äkta kranie, ett skelett som kom in här. Som en utanför Kramfors, söder om Kramfors, köpte en gammal läkarbostad. Mm. Och i källaren så hittade de ett helt skelett. Men från huvudet och neråt, det var ju plast. Men kraniet är helt äkta. Det finns här. Wow. Ja, det där var intressant. Verkligen. Jag hörde om en tarotkortlek som ni fick som förde ett herrans liv om den inte låg på sitt ställe i en bo. Vill ni berätta om den? Men det var den vi pratade om innan, den där tarotkortleken som vi fick in. Så den finns ute på museet och ligger faktiskt i själva fodralet fortfarande. Mm. Så att den ska vi titta på när vi kommer ut. Hur skulle ni beskriva ett spökligt fenomen? Jag tror nog jag själv har upplevt något sådant. Om man nu pratar ett spökligt fenomen eller en paranormal händelse, så kan man värdera på olika sätt. Ibland så ser man ju saker, ibland hör man saker. Ibland är man med om någonting man inte kan förklara. Allt det här är inom begreppet, alltså det man inte kan förklara är ju paranormalt eller övernaturligt. Mm. Men vanligast är väl det att man känner av hemma, att man känner ett visst obehag, man kanske ryser till, man hör något ljud eller att håren på nacken reser sig. Då brukar man säga att då är det någonting som är i ens närhet. Mm. Och där ska man försöka fortsätta kommunicera med det som är att okej, jag känner av det här. Kan du se till att lampan tänds eller släcks? Eller kan du sätta igång tvn? Att man ber om saker då. Men den spöksaken jag var med om var att jag var uppe vid landstället en huskväll och satt för mig själv och småjobbade lite. Och så kände jag plötsligt en känsla av att jag var iakttagen, så jag tittade ut. Och då såg jag där vid skogsbrynet någon svart gestalt som tittade mot mig. Och när den började röra sig mot mig
Så snurrade jag ut i vardagsrummet där de andra var. Och sen när jag tittade var det borta. Mm. Det är också vanligt att man ser saker. Att man ser svarta skuggor eller gestalter. Ibland till och med ljusfenomen som man kan fånga när man tar bilder med sin telefon. Eller med en kamera. Att det blir som så här orbs eller ljusfenomen. Så att det finns tusentals olika upplevelser kring det här. Mm. Jag har hört talas om irrbloss och att ni har sett några sådana någon gång. Har ni någonsin försökt få det efter dem? Nej, inte på det sättet. Men däremot har vi blicken ibland följt efter de här fenomenen. Men inte att man ens har sett dem. Utan att man tittar på kameran sen och analysen så ser man att man följer dem. Men inte följt efter dem på det sättet. Ja, jag förstår. Jag har hört att Draculas slott ska vara hemsökt och en ruskig plats. Draculas slott var vi tillsammans med Jocke och Jonna och Splane. Jättespännande ställe. Ett stort ställe var det. Många har ju, alltså den historiken som är där är ju jätteintressant. Men det hände inte jättemycket när jag var där. Tyvärr, det var lite med Moa Murderer som kände av ungefär som en pil eller någonting åkte in hennes kropp. Hon kastade in de mätarna om man har sett utredningen därifrån. Men ett jättefint ställe, men inte så mycket aktivitet. Jag har hört om Draculas slott att det nästan ser ut som en liten stad inuti slottet. Gör det verkligen det? Man kan väl säga så, för det är ju lite grann en innergård. Att man förstår att slottet har kunnat verka så att du hade ju mycket runt och i slottet egentligen för att kunna försörja de som bodde på slottet. Ja, men det sägs också att det där slottet har utsikt över en av de äldsta städerna i Transylvanien i Rumänien. Stämmer det? Jag har också hört det. Jag vet faktiskt inte om det stämmer. Jag hoppas det. Men det är otroligt fint slott var det och ligger på höjden. Det var jättejobbigt att gå upp dit med alla väskor. Jag önskar någon dag att själv få åka dit och intervjua på befolkningen som bor där om det är till det problematiska greve. Precis, han är ju känd. Så det ska vara intressant att höra vad de tycker om honom och den turismen som kommer dit också då. Ja, för han är ju bland annat en stor turistmagnet. Precis som vårt Liseberg här i Göteborg är. Precis, stämmer bra det. Så, jag har också hört att ni varit vid Borgvattnet, Framgården, Barnmördarkorset. När jag såg det blev jag inspirerad av att fråga er om er tankar kring de här platserna. Det är ju spännande platser allihopa där. Tar vi Borgvattnet som vi pratade om innan. Vi ägde ju som vi pratade om innan Borgvattnets pressgård och vandrarhem. Två jättespännande byggnader. Framgården är ju också ett känt ställe i Värmland. Gränsen mot norska gränsen. Där spelade vi in barnröster bland annat 2015. Där vi fick igenom när vi lämnade en diktafon själv i huset. Så gick vi därifrån och så spelade vi in två röster som säger med lovar förlåt. Jättetydligt. Finns att titta på YouTube det också. Mm. Barnmördarkorset var ju med Jocke och Jonna och spelade in. Och där fick ju, det var ju massa rimärken och sånt som hände på Jocke och grannen. Och ja, det var fullständigt kaos. Tyvärr är det här trädet borta nu. Man har gjort sönder det. Vilket är jättetråkigt. Väldigt tråkigt, för det var ju faktiskt en av våra mest hemsökta platser som jag har hört talas om. Framförallt utomhus, som Barnmördarkorset är. Husgrunden finns kvar, men trädet där man sägs att de här barnen hängdes, det är tyvärr borta. Ja, jag har bland annat sett när ni var där med Jockeborg och Jonna. Och jag måste säga att jag blev lite rädd när jag såg videon. Det är det många som blir, för det var ju en obehaglig plats att vara i skogen när det är mörkt ute. Det tror jag nog alla kan relatera till, att det är obehagligt. För det finns inga väggar som skyddar dig. Allt kan hända, inte bara det paranormala. Det kan ju komma djur, vad som helst ur skogen. Ja, men dessutom så var det väl så att det inte fanns så väldigt mycket störning där ute i skogen som det fanns på andra ställen. Precis, utomhus är det ju ofta så att det inte är så mycket som kan störa instrumenten. Det finns ju ingen el till exempel eller annat som skulle kunna påverka det på det sättet. Så att helt rätt, utomhus så är det mycket, eller ja, väldigt lite störmoment. Det enda som kan hända när man är på sådana här allmänna platser, det är ju att vi får störningar av verkligt folk. Alltså personer kommer dit och gärna vill vara med eller förstöra. Med andra ord, normala personer och inte spöken. Nej, exakt. Okej, jag hörde att ni lämnade Barnmördarkorset i förtid när ni var där med Jockeborg och Jonna. Hur kommer det sig?
det blev ju väldigt obehagligt där. Vi hade ju med Samir Badran till exempel. Var med. Hans energi var på topp först och sen ville han nästan bara sitta vid elden. Han ville inte gå ut därifrån. Eller han ville lämna så fort som möjligt där. Jocke fick rimärken, grannen Alex fick rimärken. Det blev väldigt, väldigt obehagligt för dem. Jag som utredare och min bror tycker det är superspännande. Vi hade ju kunnat vara där hela natten. Men när vi åker dit som en grupp så vill man ju ta hand om alla som inte gör det här så ofta. För dem var det väldigt, väldigt obehagligt. Så att, därför valde vi att avbryta dem. Så ni var inte rädda, men de fick typ nästan panikattack. Precis. Så är det oftast när vi är iväg och spelar in även med spökjakt. Att jag och Niklas som gör det här till vardags, vi är ganska vana. Medan de som gör det här för första gången, både de som är framför men även de som är bakom kameran, tycker att det är obehagligt. Jag skulle faktiskt vilja någon gång följa med på en spökjakt. Det låter jätteintressant. Ja, det är verkligen spännande, för man får uppleva väldigt mycket, både framför och bakom kameran. Mm. Vad är era tankar om föremål i Östersjön? Ja, du formationen där i Östersjön. Vad är tankar om det? Det här runda som ligger där nere. Ja, det som sägs ha som en port i sig. Precis. Alltså, jag vet inte så mycket om det där. Vi har en egen podcast, Laxtonpodden, där vi gärna skulle vilja intervjua de som, här, som har upptäckt den där. För jag tycker det är superspännande. För det ser verkligen ut som något mänskligt eller något utomjordiskt som skulle kunna skapa den där runda cirkeln. Ja, spännande. Som vissa paranormala forskare säger, att det är ett UFO. Skulle kunna vara. Jag tror helt klart på att det finns någonting mer där ute i rymden. Med tanke på hur många miljarders galaxer och jordliknande planeter som den här jorden. Att det finns där ute. Så att ja, det skulle kunna vara något sånt. Ja, som bland annat den där nya planeten. De upptäckte 2 ljusår från jorden som ser precis ut som vår planet. Exakt. Jag menar, kan liv uppstå här om det är rätt förutsättningar och även där rätt förutsättningar? Då skulle det kunna vara, även om det är miljoner av evolution som måste till med rätt förutsättningar för att det ska kunna bilda liv självklart. Ja, det är ju någonting man hör väldigt mycket om även när man går i skolan. Eller hur? Det är ju det. Och som sagt, det gäller ju att tajmingen är rätt i tid också. För det kan ju ha varit att det har varit liv på den här planeten långt innan vi kom till och att den nu är borta. Ja. Tror ni på aliens? Oj, alltså, som jag sa innan, jag tror väl att alltså, vi kan ju inte vara helt själv i hela universum. Det låter ju väldigt ensamt. Men någon form av livsform hoppas jag finns där. Sen är frågan hur det är. Det kan ju vara någon liten mikroorganism. Så, men ja, jag hoppas det. Ja. Har ni någonsin försökt hitta Jersey-djävulen som sägs finnas i New Jersey? Nej, där har vi har ju varit i USA men inte där faktiskt. Det ska vara spännande att åka dit och försöka se om man kan lyckas dokumentera det. Så om ni någonsin åker dit skulle ni då försöka dokumentera det som sägs om Jersey-djävulen? Helt klart. Vi försöker dokumentera allt som är paranormalt, så även den. Så Jersey-djävulen hamnar bland annat på er lista över saker ni vill utreda? Det får det bli. Det får det bli att nu har vi varit i USA bara för ett halvår sedan drygt. Men åker vi tillbaka dit så ja, den får ligga med på listan. Mm. Då ska vi se här. Sista frågan. Ja, har ni någonsin haft planer på att öppna ett spökhotell? Som min mamma faktiskt frågade. Ja, det är ju så. Vi har ju redan ett litet spökhotell kan man ju säga. För Borgvattnets prästgård och Borgvattnets vandrarhem. Där kan man ju bo. Så det är ju som ett hotell. Man kan ju bo och sova där och uppleva saker. Så att vi har ju det kan man säga. Intressant. Men jag har kommit på en fråga nu som jag skulle vilja ställa lite mer direkt bara. När du var liten, tänkte du då att du skulle försörja dig på det här med spökjakten? Verkligen inte. Bra fråga också. Nej, alltså jag tänkte väl att någon, jag vet inte vad jag ville bli när jag var yngre. Jag spelade handboll i Kiruna så jag tror jag skulle bli handbollsproffs kanske. Men så skadade jag fingret och knät så det blev ingenting med det. Och sen utbildade jag mig inom ekonomi och tänkte att ja, men någonting inom det ska jag väl jobba. Men mitt första jobb faktiskt det var att köra gaffeltruck borta på Ericsson här i Borås. Så där började det. Och sen blev den här hobbyn blev nu ett heltidsjobb med 4 heltidsanställda vilket är otroligt kul. Mm, intressant. Det var alla frågor som jag hade. Tack så mycket för att vi fick komma hit. Har du någonting du vill avsluta med? Nej, jag tycker det var trevligt att du kom hit och jättebra frågor. Superspännande och ja, ska bli kul att få gå runt med er ute här på museet och se vad ni får uppleva och om ni upplever någonting. Mm. Då tror jag nog att jag tar och avslutar med min gamla vanliga slogan som jag brukar använda till mina myntpoddar. Kom ihåg, var försiktig. Man vet aldrig vilket kommer att vara sanningen i den här myten. Tack för oss! Watanai, chan chan ria, pon, tria, pon,
Anata arimi matuia pon